Sagen. Bist du qualifiziert auf Schöpfe schicken? Vi pratar lite om så vi visar. Ja. Här har vi en vin. Ja, det är det nyaste kameran jag köpt som jag fick av pappa ditt bursdagen för månader sedan, månaders tid sedan eller väl? Ja, lite mer än månader sedan. Så det är en av de två som jag brukar fast ute. Som tar lite närmare så jag sett. Om du vill höja stämmen lite grann kanske? Jag vet inte hvordan mikrofonen är på den kameran, men på de kameran här så är det ok, men det kan vara lite lavmilt. Selv om det är stereomikrofoner här, men på det kameran där är det stereomikrofon på det. Sån här är normalt. Och hvis du är lite støyaktig ute, som jag snackar ända lite högre, men det spørs på hvor du är den då. Men jag ska sätta mig lite rätt här så han ser. Sånn. Jag vet inte hvordan det är med den blåfärgen, den är blått och smälter den in i det gröna, tror jag. Jeg skal ikke gjøre noe av det. Ja. Hvis jeg tar den der, og foreskyld nå da, spillesken her. Smelter den inn i bakgrunnen nå, tror jeg. Skal jeg gjøre det, ja. Det er en farge. Ja. Det er bare noe ligger der. Men det er i hvert fall, skal vi bare sjekke det.